Det är något speciellt med danskar och film. Dansk? Det här är ju norsk film. Jo, men Joachim Trier är ju faktiskt född i Danmark, så det gills. Ja. Världens värsta människa är regisserad av Joachim Trier. I rollerna ser vi Renate Reinsve och Anders Danielsson Lee. Filmen handlar om den unga Julies kärleksliv och hennes försök att hitta sig själv. Och mer kan man inte säga om handlingen när det gäller världens värsta människa. För att jag tycker nästan att vi kommer spoila så fort vi säger någonting om vad som händer i filmen. Så vi får prata väldigt generellt här i den här recensionen. Men något vi kan säga är att Renate Reinsve vann bästa skådespelerska i Cannes i år. Och alltså, ja, det är klart hon vann. Shit, vilken jävla skådis alltså. Och en annan skådis som är med i den här filmen, Anders Danielsson Lie. Att han inte har vunnit någonting för det här. Jag är blown. Alltså, han är otroligt bra skådis. Det finns scener i den här filmen som jag bara sitter och tittar på honom. Och jag bara, det där... Det där är skådespeleri. Mm. Det här är vad de säger, en tredje film i Oslo-trilogin, men de är helt fristående. De bär tydligen samma känsla, jag förstår. Jag har inte sett dem tidigare. Inte jag heller. Jag kommer definitivt se dem nu. De är Oxna. De är också skrivna av Eskil Vogt och Joachim Trier. Och tydligen så hade Renate Reinsve en liten roll i en av de tidigare filmerna. Och då baserar de den här karaktären och tänkte på henne. Och det var så här, jag förstår att ni vill jobba med den här människan. Jag tyckte hon var helt underbar. Jag blev totalt förälskad i den här människan. Det man kan säga om filmen är att det här är väldigt nordiskt för första. Det är liksom så här melankoliskt, väldigt realistiskt. Det är många situationer man känner igen sig i. Och många situationer som... man som tittare och skådespelarna försätts sig som är otroligt jobbiga. Julia som person är väldigt flyktig, åtminstone i de scenarierna vi får se. Och jag tycker det är så briljant att man får följa då hennes motpartner i hennes känslor. För även om jag blir liksom irriterad på henne när hon tar vissa beslut, så förstår jag dem till 100%. När man själv har fått uppleva när glöden ebbar ut i ett förhållande, och man står liksom på den sidan man trodde att glöden fortfarande fanns, då är man den här, nej men ska vi inte liksom försöka igen? Mm. Men den personen, hon står ju för den personen som vill bort. Och det är så jävla snyggt att jag typ, nu förstår jag den människan, den som bara vill iväg. Mm. Hon gör det så jävla bra, och även då hennes motpartner är också, det är likadant. Jag förstår den personen också. Det är så briljant skrivet och så briljant levererat. Mm. Det är en scen i filmen som jag så här fick så här väldigt mixade känslor kring. Mm. Det var en scen där Julie träffar på någon och det finns den här glöden. Och det filmen fick mig att känna, det var så här, den där glöden kommer försvinna snart, hörni. Mm. Den kommer inte vara kvar för alltid. Nej. Och det är det som är så briljant och ändå hemskt. Ja. Att man får den känslan. Det är faktiskt jättejobbigt att titta på. När man vet att den där glöden kommer ebba ut. För man känner ju den. Alltså, helt ärligt. Det var liksom så här, det hettar ju till här verkligen när man satt och tittade. Men man vet också att den där, det kommer brinna fort. Mm. Och sen är det slut. Och den jobbiga känslan sitter i hela filmen. Och ogillar man sånt, då är det så här, nej, då kanske man ska vara lite försiktig med att titta på den här. Jag vet inte hur det är i andra länder. Jag säger att det här är extremt nordiskt. För att som svensk och liksom bor i en storstad så känner man igen sig så himla mycket. Jag menar, kolla bara på hur många alternativ det finns. Mm. Går man på en dejt med någon så då tänker man så här, okej, vad är för fel på den här personen och vilka andra har jag att välja på istället? Och det är lite så med den här filmen. Och realiteten är ju så. Många människor har ett flyktigt beteende och drömmer om någonting annat. Mm. Men problemet är att de kanske aldrig, varje gång de byter, de aldrig kommer fram till den där drömmen. De kommer inte fram till målet. Som du sa, den är verkligen realistisk. Så har man svårt för det, så är det faktiskt svårt att rekommendera den här. Den är verkligen så här, har man varit med om de här jobbiga förhållandena, då kan det vara lite jobbigt att titta på. Men den tar också vissa ganska rejäla utsvängningar. Väldigt så här, roliga. Ja. Jag blev ganska förvånad över vad de hade hittat på här. Och främst handlar det ju om fotot. Ja. Det är en scen mitt i filmen ungefär. Jag har aldrig sett
det här förut. Inte Nej. På det här sättet. Och jag måste sitta och titta på detaljerna. Vad jävlar vad snyggt det här är. När jag läste en intervju med Joakim Trier och han säger, och jag tänkte inte på den först då, men det här är en komedi. Men han säger det. Och jag läste det innan också. Ja, men jag visste inte att det var så jag skulle se den. Nej. Med den informationen gör vad ni vill. Jag såg ett drama med komiska inslag. Men den var så på riktigt. Aha. Och det vi får uppleva med de här karaktärerna. Det var väl inte laugh out loud. Nej. Men det var underhållande. Men jag såg det ju som ett drama. Inte ett jättetungt, åh nu är det på botten här. Men liksom verklighet. Obehaglig verklighet. Det var någon av de stora dagstidningarna som gav den här filmen maxbetyg och skrev att det här är årets bästa film. Mm. Jag vet inte om jag håller med, men den är absolut uppe där, högst upp. Om man tänker på de tidigare nordiska filmerna vi har sett som är otroligt bra, det är liksom Spring och Spring och En runda till. Jag lägger upp den här någonstans där uppe också. Alltså En runda till är ju otrolig liksom. Mm. Men den här är fan jävligt bra. Nu har vi pratat lite om nordisk film och vi har en bra känsla inom oss. Nästa nordiska film vi ska se och recensera, det är ju Utvandrarna. Så vi hoppas verkligen att den här känslan fortsätter in i den filmen. Men innan vi går och ser den så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.